Här har jag gjort huvudet klart och sedan så har jag gjort klart kroppen i ett annat dokument. Här är kroppen och den har jag gjort med swept verktyg. Nu vill jag sätta ihop de här två. Så då går jag till insert, part, och så har jag kroppen sparad. Så då sätter jag in den här. Och nu gäller det att matcha rätt här. Och då börjar jag med det här planet. Den som är mitten på den där kroppen. Och den motsvarar front. Så hamnar de precis ovanför varandra och då klickar jag på add. Och så fortsätter jag med right plane. Och right plane. Add. Och för att då få ner huvudet så tar jag top plane. På top plane och då försvinner huvudet ner i kroppen. Men då så kan du klicka på den här avstånds... och så välja ett avstånd som du tycker passar bra. Och nu tycker jag... att det blev så som jag hade tänkt ungefär. Och då klickar jag OK. Då kan jag ta bort alla de här planen såklart. Det som återstår nu det är att göra armarna och eventuellt ett par fötter.